Så, ska vi se. Det är söndag eftermiddag, vad är det? Det är nollan. Ja, det är till och med så läppet vill in. Ska du komma ut och kissa? Åh. Fy Fabian. Kom du Betty. Gå ut. Åh. Jag står nog innanför, har ni sett här? Den syns kanske inte riktigt. Ja. Det är lite skillnad här och i Spanien. Just nu snöar det rätt bra. Och jag går fortfarande, jag har inte klätt på mig än idag. Det är en sån här riktig latar då. Åh, kom Betty. Ja, gå ut och kissa. Du får gå ut och kissa Betty. Betty, gå ut och kissa. Ja, du får kissa. Oj, du försvinner nästan där. Duktig tös. Ja. Inte en sån vill. Ja, får vi se om det blir vitt snart här. Fy katten. Ja, jag längtar till Spanien just nu. Mm. Då är man på jobbet. Och det börjar bli fint här. Lennart här. Han har fixat. Eller hur Lennart? Ja. Ja, det har du gjort. Jag får se vad han har fixat. Åh, titta här. Nu har vi jul här i vårt hus. Julen är kommande. Julen och hoppar. Barnen och kring dansar omkring. Dansar omkring. Så ja, vad redig jag är. Titta vad fint. Så nu har vi jul på jobbet. Ja. Men snön, den har regnat bort idag. Här är massa jul. Har ni sett? Vad grått och tråkigt det är ute. Igen, det som var så fint där nu. Någon dag. Mm. Så är det. Jag får gå in och jobba igen. Nu är vi ute och tittar på lite bilar. Lite roligt. Vet aldrig. Tycker ni om den här färgen? Eller den färgen? Eller den färgen? Ja, det är frågan om det. Men du tyckte inte om den här färgen då, eller Raje? På filmen här ser det nästan blått ut, men han ser grön ut i verkligheten. Så. Här startar vi. Här startar vi. Här har vi granbyggaren. Ja. Vi ja. Är... Vi är en man kort. Vi får nästan ha hjälp. Vi är tidiga. Förra året så började jag med... Eller började med, då satte vi upp granen till första advent för att jag har så lite julpynt eller stjärnor och sånt där. Så vi flyttade hit ut till lägenheten och annars var det alltid där granen skulle upp dagen före julafton. Men det är så fint när granen lyser. Nu ska vi se hur vi gjorde förra året här. Då står det på den här sista. Nu ska den vara högt upp. 14, sista ja. Mm. Så låt det, varför ta inte av dem ändå? Nej, jag bara undrar vad det stod ja. På den. Nej, så jag har gått ifrån traditioner. Nu tar vi upp granen till första advent och idag är det första advent. Igår putsade vi alla fönster. Så nu är det redo. Det är grönt ute. Blött och tråkigt. Men nu ska vi ha ljus i vårt det hus. Fina, det fina. Den här granen är många delar. Det är ett riktigt plock och pinn. Är vi förra året? Det är 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alla där. För att bygga ihop. Just nu är det en klen gran. Thank you.
lyser det fint också. Och här har vi också. Det är så fint. I fönstret. Det är alldeles svart ute. Säger du Betty? Börjar det bli julfint nu? Börjar det bli julfint nu? Ja. Så. Bra. Idag så innebär det att de har fler... Ligger du där och gottar dig? Ligger du där och gottar dig? Jobbar du dig för den här? Oj. Hemskt, ja.